Hej och välkomna till Tankar från Nytorgsgatan, eller på Nytorgsgatan kanske. 22 februari 2024. Kommer ni ihåg att det var någon sån här meteorövning på Gärdet för inte så länge sedan? Om det kanske var i somras. Man övade folksamling som blev skadade. Det var hemligt och Karolinska var inblandade. Inte så jättelångt efter det så barrikaderades SVT in. Eller om det kanske redan var barrikaderat då. Deras huvudkontor, kontorshuset som de kallar det. Det som ligger närmast Sveriges Radio. Där även Radiohjälpen sitter. Och sen hade vi för inte så länge sedan en demonstration. Där folket ställer sig upp mot public service. Var det verkligen så? Varför kunde inte polisen stoppa demonstrationen när den gick åt fel håll? Efter demonstrationen så får vi följa Uppdrag granskning och Rickard Aschberg som granskar och avslöjar makten. Är det verkligen det värsta de har gjort, makten? Är det att det har blivit misstag med utbildningar och att Ulf Kristerssons fru inte betalade för regeringsplanet? Jag skulle inte tro det. Det är fokusförflyttning och skademinimering i ett. Man vill pacificera medborgarna som har upptäckt att någonting är fel. Få dem att tro att det finns granskande krafter inom public service. Och att det finns en gräsrotsrörelse som håller koll på att public service granskar makten. Små tuggor. Jag har en lyckoelefant här idag. Den höll faktiskt på att bli uppäten av en ettåring för en liten stund sedan. Jag fick svar av Kemikalieinspektionen. Jag ställde en följdfråga den 16 februari. Jag skrev så här: hej och tack för svar. Som jag förstår det står HF för vätefluorid som upplöst i vatten bildar fluorvätesyra som är mycket giftig och starkt frätande. Stämmer det? 12 februari kanske det var. Ja, det är svårt att följa här. Men de svarar idag i alla fall. Hej, tack för din fråga. Ja, det stämmer. HF är den kemiska beteckningen för vätefluorid. I kontakt med vatten bildar vätefluorid fluorvätesyra. Både vätefluorid och fluorvätesyra är giftiga och starkt frätande, korrosiva. På den europeiska kemikaliemyndigheten ECHA:s hemsida hittar du mer information. Jag kan lägga den länken i den här videons beskrivning. Och det som har hänt nu är ju att Länsstyrelsen Örebro har ställt de här frågorna till Fortum. Vad de gör med de här ämnena som Kemikalieinspektionen upplyste om. Så vi får se vad det resulterar i. Paul Jonsson och Hultqvist
Skulle inte de kunna åka ner med en sån där stridsbåt 90 och göra en hemlig operation bakom fiendens linje, det vill säga Ryssland? Och så skulle kanske SVT kunna livesända ifrån det. Det tror jag att svenska folket skulle uppskatta. De kan ju ta med sig några Robot 70 också. Eller vad de heter nu för tiden. Vi spelar lite musik. Tack för att ni har tittat och tack alla som stöttar kanalen via Swish och PayPal. Jag hoppas att ni får en trevlig avslutning på den här veckan och ägnar er åt saker utanför det mediala bruset, som till exempel musik och poesi och utforskning av naturen. Hej då!